Sådär, då ska jag lösa den här ekvationen. Och när jag löser den så använder jag mig av den här räkneregeln. Som säger det att logaritmen av någonting upphöjt till en exponent P. Är det samma som P multiplicerat med logaritmen av det här då, Den här basen. Så det här logaritmen 5 upphöjt till 3, Den kan jag skriva om som 3. Logaritmen för 5. Jag tar alltså den här exponenten. Flyttar ner den före lg. Och skriver på det sättet. Sen plus. Jag gör samma sak med den exponenten som är x. Flyttar ner den före lg. Så får jag x gånger lg 5. Och det här är lika med och 25. 25. Det är ju detsamma som 5 upphöjt till 2 två. Logaritmen av 25 det kan jag skriva som logaritmen av 5 upphöjt till 2. Så använder jag den här räknelagen då också. Så kan jag skriva den här som 2 logaritmen av 5. Så logaritmen av 25 kan jag skriva som 2 logaritmen av 5. Och nu tar jag och dividerar både vänster och höger sida med logaritmen av 5. Och Det kan jag göra eftersom att alla termer här på vänstersidan innehåller logaritmen 5. Och allting på högersidan innehåller logaritmen 5. Så då kan jag stryka den och den mot den och den mot den. Och Det jag då får det är att jag får 3 plus x är lika med 2. Det är det som blir kvar. Och sen subtraherar jag med 3 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 2 minus 3. Och 2 minus 3. Det är lika med minus 1. Så x är lika med minus 1.